Såg du senaste Game of Thrones eller? Ja, mannen som om jag gjorde. Har du sett han karaktären Bran Stark? Ja, fan. Alltså hans korp är fan cool, han ska jag sett. Ja, jag lovar att han får asmånga brudar. Ja. Där borde han få, ja. Det är Amanda, jag måste ta det här. Jag måste nog dra ändå. Det är bärs ändå. Det är olagligt att ha korpa som husdjur. Jag får fixa det här själv då. Kvitter. Brrp. Papp, papp, papp. Skruv upp. Bang, bang, bang. Man behöver tänka som korpen. Jag har det! Kvitter. Nej. Breaking through the surface, the water can the sun. Falling through the surface, the ocean pulled me down. Jim! Hjälp mig! Jim! Drifting so far from the shore. I'll go till I can hold my breath no more. Bran Stark har dött av corona. Just det, jag läste det på Flashback. Vänta kompisar. Fan, jävlar. Typiskt.